Okej, han där är han. Nu måste filma min mamma med. Ja, men du får sitta still. Det gick ju snabbt. Rev jag aldrig. Ja, och så en mer. Han är ju skitsnäll den här. Han kan slå på honom då. Bra. Vart är hon? Hon är där. Jag försöker film. Nej, det är inte så. Ja. Så lite mycket. Ja. Hon kommer inte klara. Jo då. Ja. Det går inte snabbt. Ja, men detta är sista hindret nu. Kom igen.